Stockholms tredje världsarv måste vi ta tunnelbanan en bit söderut. Här hittar vi Skogskyrkogården, eller Woodland Cemetery som den kallas på engelska. Möjligen kan man undra vad en kyrkogård har på världsarvslistan att göra. Men här handlar det om ett av de viktigaste verken inom modern 1900-talsarkitektur som fungerat som inspiration runt om i hela världen. Historien om Skogskyrkogården börjar år 1912 då makthavarna i Stockholm beslutade avdela mark för en ny begravningsplats. Nya gravplatser behövdes i ett expansivt Stockholm som på bara 60 år, från 1850 till 1910, mer än trefaldigat sin befolkning. Från 100 000 till nu strax över 350 000. Sverige befann sig nu mitt i industrisamhällets stora genombrott. Det gamla klassamhället förändrades. Allt fler blev lönearbetare och efterfrågan på konsumtionsvaror ökade kraftigt. Jordbruket rationaliserades med nya maskiner och odlingsmetoder och flera nya svenska företag såg dagens ljus. Som exempelvis Lars Magnus Erikssons företag LM Ericsson AB, senare känt som Ericsson. Eller Gustav Dahléns fyrar, Alfred Nobels krut- och sprängämnen. Men också Amalia Erikssons polkagrisar i Gränna. År 1914 utlyste Stockholms stad en tävling för att på så sätt hitta det bästa förslaget till den nya kyrkogården. Och nu var det två svenska arkitekter, Gunnar Asplund och Sigurd Leverens, som tog hem första pris med sitt förslag. Asplund och Leverens påbörjade nu skapandet av en helt ny typ av begravningsplats som senare under 1900-talet kommit att influera liknande begravningsplatser över hela världen. Borta var nu 1700-talets geometriska kyrkogårdar. Istället kom här att anläggas ett designat kulturlandskap där den naturliga vegetationen smälter samman med arkitekturen i perfekt fulländning. Kyrkogården invigdes år 1920 och idag finns här omkring 100 000 gravar. Men det är också en vacker park där man en solig dag kan ta en stillsam promenad och fundera över både livet och kanske döden. Här finns också begravningsplatser för flera religioner. Som till exempel här, det grekisk-ortodoxa kvarteret. Men också judiska och muslimska begravningsplatser. Och i en sällan besökt del av kyrkogården kan man hitta en gammal barnkyrkogård som nog kan kännas en smula extra sorglig. Den bästa dagen att besöka Skogskyrkogården är på Alla helgonahelgen i början på november. Då kommer över 70 000 personer hit för att sätta blommor, kransar och ljus på sina anhörigas gravar. I flera religioner världen över har månaden november alltid varit det dödas tid. Redan kelterna firade nyårs- och skördefest i just november, då man trodde att gränsen mellan vår värld och det dödas värld var som tunnast. I många länder firar man det dödas dag. Och lite av karnevalstämning är det också här på Skogskyrkogården, när mängder av människor kommer hit på samma dag.
När mörkret sakta sänker sig förvandlas hela kyrkogården till ett ljushav. Tusentals lyktor tänds på de många gravarna och blir till en gemensam hälsning från oss levande till alla de som lämnat jordelivet bakom sig. Och kanske är det så enkelt att vi helt enkelt behöver varandra. Vi som lever behöver våra döda. Och kanske de också behöver oss.